I ledning fortfarande Emma Johansson Samantha med 19,4. Jag är häst nu då. Emelin Andersson står för 15 Pepini på varsågod och rider där en Lisa 16 Ida Henriksson. Håll oss i beredd och då kommer du Ida in på banan här. Ja. Bara för syr. Delfri fas 1, tiden 53,8 och vi har en hoppning. Varsågod och vi. Delfri fas kan alltså vara beredd att komma in här 13.20. 14.20. Hon är lite före ändå också. Evelina, varsågod och rid. Delfri fas 2 med tiden.